Hej allesammans. Hörs jag? Ja. Välkomna hit till det här seminariet om bebyggelseperspektiv från Sverige. Jag tänkte börja med att presentera oss och sen berätta om hur vi tänker lägga upp den här stunden tillsammans med er. Och Ann-Charlotte Backlund, du är museichef för Stadsmuseet i Stockholm och Medeltidsmuseet, och du är stadsantikvarie. Och du har också en tidigare erfarenhet av att vara länsantikvarie i Stockholms län. Och så du har verkligen både det kommunala och det regionala perspektivet in i de här frågorna. Karin Hermerén, du är doktorand vid institutionen för kulturvård vid Göteborgs universitet. Och du har varit verksam i FoU-projektet som handlar om offentlig konst och som finansierades av Riksantikvarieämbetet och som höll på mellan 2011 och 2013. Mm. Och det har dessutom resulterat i en fantastisk publikation som heter Offentlig konst, ett kulturarv. Tack för det. Och då blir det här en liten test av mikrofonen också. Mm. Jag antar fungerar. Mm. Och Ulf Lindberg och jag själv, Sissela Genete, vi arbetar på Riksantikvarieämbetet. Och vi har under några års tid tillsammans med flera kollegor på Riksantikvarieämbetet, men också många personer utanför Riksantikvarieämbetet, utvecklat och tagit fram plattform för kulturhistorisk värdering och urval. Och den finns på vår hemsida sedan i våras, och vi har också etablerat en diskussionsgrupp på Kulturvårdsforum. Och länkarna till de två adresserna kommer ni få se på sista bilden. Plattformen beskriver ett grundläggande förhållningssätt som ska ge stöd för arbetet med kulturhistorisk värdering och urval. Och jag tror att de flesta av er på ena eller andra sättet känner till den. Och det handlar om ett strukturerat arbetssätt, en tydlig process, och där vi får resonemang om skilda aspekter av värdering och begreppens betydelse i sitt sammanhang. Och vi kommer inte att komma närmare in på plattformen här idag, men förutom när det gäller det här med aspekter av värdering. Och så här tänkte vi lägga upp den här timmen. Ulf kommer att inleda med att tala om värdering utifrån olika sakområden eller aspekter. Och sen har vi fyra teman som handlar om förtätning, förvaltning, anpassning och omvandling. Och sen tänkte vi avsluta med en sammanfattning och frågor och diskussion. Men för att inte spara på alla frågor så tänkte vi att vi i alla fall för varje tema försöka släppa in en eller två frågor, så att det inte bara blir vi som står här och pratar hela tiden. Så får vi se om det lyckas, för det handlar också om att vi ska hålla tiden, och nu kommer vi igång några minuter sent. Vi kör på. Mm. Och då lämnar jag över ordet till Ulf. Ja, tack. Ett grundläggande budskap i plattformen för kulturhistorisk värdering och urval, det är ju det här med att skilja mellan olika ställningstaganden i en värdering och urvalsprocess. Ett annat sånt grundläggande budskap är det här med att vara medveten om olika omvärldsfaktorer som kan påverka utfallet av en sån här process då. Och ett tredje och ganska centralt budskap när det gäller att hantera just de två föregående nämnda budskapen, så är det här med att förstå att värdering sker utifrån olika sakområden. Det kan ju låta självklart, men det är inte alltid så självklart att man skiljer mellan de här olika sakområdena. I plattformen så tar vi upp fem olika aspekter av värdering eller grupper av sakområden, om man så vill. Det är de här som ni ser här, de kulturhistoriska, estetiska, sociala, ekologiska och ekonomiska då. Och det är ju alltså viktigt att vara medveten om att alltså i vilken av de här olika aspekterna man befinner sig när man värderar då. Alltså de är delvis överlappande, de här områdena, men de är i huvudsaken åtskilda. Men just den här delvis överlappningen gör att det är extra viktigt att man är tydlig med de här värderingarna, alltså vad de står för. Inte minst därför att det krävs ju olika kompetens för att göra värderingar inom de här olika fälten då. I den här kulturhistoriska sakområdesgruppen, där är det ju alltså antikvarisk kunskap och kompetens. Det kan vara arkeologer, kulturgeografer, byggnadsantikvarier, etnologer med flera som krävs för att kunna göra de värderingarna så att säga.
I den här estetiska sakområdesgruppen så gör man ju värderingar utifrån, alltså man tittar på konstnärliga arkitektoniska kvaliteter i exempelvis en stadsmiljö. Och där tittar man ju på sånt som handlar om, alltså man brukar tala om verkshöjd. Alltså det är andra utgångspunkter för att göra de bedömningarna, och det kräver andra kunskaper och kompetenser, till exempel i arkitektur och konstvetenskap, estetik och så vidare. När det gäller bedömningar enligt den här sociala gruppen av aspekter, så handlar det ju väldigt mycket om att förstå människors relationer till sin stadsmiljö då, i det här fallet. Alltså hur man upplever sin närmiljö och vad man har för relationer, hur man använder sin miljö och hur man uppfattar den på olika sätt. Och där krävs det ytterligare då annan kompetens än exempelvis den antikvariska. Här jobbar man ju med metoder som är hämtade kanske framförallt från psykologin och sociologin då. Men även etnologin, så där har vi en viss överlappning då gentemot det här kulturhistoriska fältet då. Och när det gäller det ekologiska, då har man alltså kunskapen om arter och även arternas behov, ekologisk funktionalitet och så vidare. Och här finns ju också det här biologiska kulturarvet då, naturligtvis, som också är en antikvarisk dimension av den här, det här gröna kulturarvet då, om man skulle säga så. Sen finns den här ekonomiska gruppen, eller ekonomiska sakområdet. Och det som är mest självklart att tänka på där, det är väl det här med att värdera exempelvis fastighetsvärden, alltså just de här rent monetära värdena, kostnadsscenarier och det här med förväntad eller potentiell vinst och så vidare. Men där finns ju också det här samhällsekonomiska fältet som handlar om en långsiktigt hållbar hushållning med resurser. Och de resurserna, det är ju egentligen resurser som finns inom vart och ett av de här olika sakområdena. Så att de här olika sakområdena eller aspekterna av värdering, lite beroende på vilken process man befinner sig i, vilket sammanhang man rör sig i, så är de lite olika närvarande och kommer in på väldigt olika sätt då, kan man ju säga. Man kan säga så här att även om man jobbar med olika metoder och olika kunskaper, så är det ju i stor utsträckning samma saker som man värderar. Alltså det är olika egenskaper i en miljö. Och det kan ju handla om rumsliga och funktionella samband, men det kan också handla om skalor, färger, former, strukturer, olika egenskaper hos enskilda byggnader, som till exempel former, färger, material och så vidare. Det förekommer ju liksom på olika sätt då. Man värderar det på olika sätt med utgångspunkt i de här olika områdena. Och om man är den här, jag bläddrar med. Ja. Vilken knapp? Höger, så kommer det framåt. Okej. Och om man tittar på några olika sammanhang då, och det har vi valt att göra med utgångspunkt i olika regelverk eller olika lagstiftningar. Här har vi ett exempel då från plan- och bygglagen. Där är, man kan man ju säga, i alla fall med samma tyngd då, så finns det ju närvarande både den sociala och den estetiska och den kulturhistoriska dimensionen då, eller de aspekterna av värdering. Det handlar om att göra någon slags samlad avvägning mellan de här då. Det här är hänsyn som ska tas då enligt den lagstiftningen. Och här har vi också illustrerat den här överlappningen då, för det är klart att, jag menar, när det gäller konsten och arkitekturen, så finns det naturligtvis en kulturhistorisk dimension som då också innefattas av den här antikvariska eller kulturhistoriska bedömningsområdet då. Detsamma när det gäller det sociala, alltså hur folk har på olika sätt använt och förhållit sig till sin miljö. Det är naturligtvis en del av det kulturhistoriska. Och det här estetiska handlar ju om, även om andra saker som ligger utanför den kulturhistoriska bedömningen, alltså det här med hur man ska gestalta och gå vidare med olika saker. Och den här sociala, som jag nämnde innan då, alltså det handlar ju väldigt mycket om människors relationer och det här med, alltså en miljös betydelse för ens identitet till exempel, att man har vuxit upp på en plats, det kan ju påverka vilken relation man har till en miljö, egentligen oavsett det här kulturhistoriska. Sen finns ju även naturmiljön närvarande i plan- och bygglagen, men inte kanske med samma tydliga tyngd som de här tre aspekterna. Men om vi jämför med exempelvis miljöbalken, då finns inte den här estetiska dimensionen uttalad
på något tydligt sätt i miljöbalken. Men däremot så finns den här ekologiska då, med samma tyngd som den kulturhistoriska och den sociala. Alltså här är då, kan man ju säga då, naturvärdena naturligtvis då, de biologiska värdena som man har att ta tillvara i miljöbalken. Och den här sociala, den kan man väl säga representeras kanske framförallt av den här friluftslivsaspekten då, alltså värden för friluftslivet och naturligtvis då kulturvärdena. Så att om man tittar på plan- och bygglagen igen, här skulle man då kunna säga, alltså alla de här aspekterna är ju i någon mån då kulturella aspekter av värdering. Så att om kulturhistoriska värden då finns inom den röda ringen, kan man säga att den samlade mängden här, då kan man ju tala om kulturvärden då. Alltså kulturvärden blir då någonting som är lite större eller lite mer omfattande än just de kulturhistoriska värdena. Och i miljöbalken återigen då, här skulle man ju kunna ha en rubrik för den här samlade grupperingen och kalla det för natur- och kulturvärden då, enligt miljöbalken. Tittar vi på kulturmiljölagen, då ser det faktiskt ut så här. Där finns inte de här estetiska, ekologiska, sociala aspekterna med, utan där är det de kulturhistoriska värdena väldigt explicit som hanteras inom ramen för kulturmiljölagen. Så på så sätt så har man lite olika förutsättningar och lite olika utgångspunkter när man ska hantera en miljö, en stadslandskap till exempel då, med utgångspunkter i de här olika lagstiftningarna som ju dessutom ofta gäller parallellt då. Här är bara en kort summering eller sammanfattning för att liksom illustrera på vilket sätt de här olika regelverken kan komma in och på något sätt hantera de här olika aspekterna. Det som man ofta inte tänker på, det är att både kulturmiljölagen och miljöbalken, och i det här fallet tredje kapitlet då, och plan- och bygglagen hanterar ju världen i allmänhet. Alltså det är inte bara de här specifikt utpekade miljöerna eller byggnaderna som vi har att förhålla oss till. Alltså de som har skyddats på grund av sina kulturhistoriska värden eller naturmiljöer i till exempel stadsnära naturmiljöer som har avsatts som reservat eller så. Just när det gäller miljöbalkens tredje kapitel så talar man ju väldigt mycket om riksintressanta miljöer. Alltså det är riksintressena man tänker på. Men det som hanteras i det här kapitlet och i den här paragrafen även då som gäller natur, kultur och friluftslivsvärden, så är det ju alla värden, alltså i hela miljön. Hela miljöns alla kulturhistoriska natur och friluftslivsvärden. Inte bara de här riksintressena som är särskilt utpekade. Men däremot så finns ju då, alltså specifikt så gäller det dem. Alltså det är en tyngdpunkt på dem. Men man glömmer ofta bort det här allmänna. Och det här allmänna finns ju med lika väl i KML. Det är inte bara byggnadsminnena och de kyrkliga kulturminnena och fornlämningarna. Utan det är ju hela kulturmiljön. Och samma sak gäller PBL då. Och här finns ju med, man kan ju se då även här i de här skrivningarna att det finns ju med. Naturligtvis det här kulturhistoriska ser ni ju att det nämns på flera olika ställen. Det miljömässiga och även det här friluftslivsaspekterna, det får väl ändå liksom beskriva just den här sociala dimensionen då. Men i det miljömässiga ingår ju väldigt mycket annat också. Både det här naturmiljön förstås som också nämns explicit med naturvärden och annat. Och när det gäller det estetiska, då har vi landskapsbilden i PBL, men vi har också det här med friluftslivsvärden som sagt. Och när det gäller de konstnärliga värdena specifikt då i PBL. Just det. Jag kan se något kort här. Ja. Vad som är en komplettering då, man tänker på interiöra värden. Så även en sån lagstiftning som kulturmiljölagen, som ju finns att säga där man skyddar olika saker i olika kapitel. Så i byggnadsminnesmärkningar så är det ju själva byggnaden i stort sett som är skyddad. Medan när det gäller de kyrkliga kulturminnena, då kan man skydda även inventarierna. Och det är ju då, som ni känner till, noga reglerat. Det är reglerat på nationell nivå, på stiftlänsnivå, på församlings och så att säga kommunal nivå så att säga. Och
Det, eller på den lokala nivån ska jag säga. Och det gör att det som finns av konstnärliga värden, till exempel då i ett kyrkorum, det är skyddat på så sätt att de kulturhistoriska värdena inte får förvanskas. Medan om samma objekt, samma föremål finns i en annan skyddad miljö, till exempel i en byggnadsminnesmärkt miljö, så har det inte samma skydd om det är en inventarie. Och där finns ju ett problem då att det interiörskyddet inte är lika starkt för ett konstnärligt föremål beroende på var det är någonstans. Och också att det mer samtida kulturarvet inte har samma skydd därför vi inte har samma volym av skyddad bebyggelse där. Mm. Precis. Och när det gäller just den här byggnadsanknutna eller bebyggelseanknutna konsten då, så finns det alltså stöd i de här regelverken för att hantera den i viss mån som du sa då. Och ytterligare stöd finns ju då också i den här lagen om upphovsrätt när det gäller hanteringen av konst, bebyggelseanknuten konst då. Och när det gäller hur konsten i byggnader definieras finns det ytterligare lite vägledning i jordabalken också. Mm. Om du har mer att säga just om dem. Ja, alltså det, återigen så kan man ju säga då att om man ser ett konstverk som konst, jag tänker byggnadsanknuten konst då är det skydd som finns upphovsrätten. Och den gäller för skydda konstnärens ideella rätt och gäller 70 år efter konstnärens död. Men den lagstiftningen är inget skydd mot förstörelse. Det är ett skydd mot kränkning av konstnärens ideella rätt. Och vad en kränkning är ju svårt att definiera. Vem definierar det? Konstnären eller dens efterlevande. Vi kan ju också hävda att ett konstverk är kränkt, men det är svårare att föra i bevis. Och som sagt, lagstiftningen gäller 70 år efter konstnärens död, så vilket ju då är ett problem. Och när det gäller jordabalken så kan man bara säga att det är fastighetsägaren som är juridisk ägare till ett byggnadsanknutet konstverk som hör till en fastighet. Och då ansvarar för det. Ja, då ska vi se om jag hörs då. Jag har lite problem med den här myggan far upp hela tiden. Det ni har framför er nu är Stadsmuseet i Stockholms klassificeringskarta som finns ute på webben. Och det är en del av stadens offentliga kartor där det här finns som ett skikt. Den klassificering som Stadsmuseet har gjort och som har en väldigt lång tradition i Stockholm, den är i princip gjord för hela staden, och då menar jag även ytterområdena, så länge vi talar om flerfamiljsbebyggelse. Och den är i tre egentliga grader som ni ser på sidan där en beskrivning av blå, grön, gul och grått som då inte går att hänföra till någon av de här nivåerna. Oftast då kraftigt förvanskad eller ombyggd bebyggelse. Men de olika nivåerna motsvarar då olika lagrum. Så att det blåa motsvarar egentligen fordringarna för en byggnadsminnesförklaring. Bara för om ni är intresserade så går det sen att utifrån den här kartan gå in i bebyggelseregistret till exempel så att man kan få mer information. Men den här kartan är ju i huvudsak en signal för de som jobbar, eller både fastighetsägare och de som jobbar med planering eller bygglov, att här finns det värden att förhålla sig till. Och det är väl lite det som vi tänkte att vi skulle diskutera här. Hur detta görs. Idag har vi blivit, tycker vi själva. Hjälp, vad var det? Spännande. Hörs du fortfarande? Hörs jag? Ja. Vi tycker själva på Stadsmuseet att vi har blivit oändligt mycket bättre på att verkligen beskriva var i de kulturhistoriska värdena ligger. Är det något jag gör eller är det...
Nej, det händer bara. Det här är ett exempel från Trygg Hansa, ett kvarter på Kungsholmen. Byggt 1972-77 med Tengboms arkitektkontor som arkitekter. Och där har vi värderat det här blått, alltså den högsta värderingen. Och vi har beskrivit det på det här sättet. Kontorskomplexet har stora arkitekturhistoriska och samhällshistoriska värden. Anläggningens tre byggnader av olika storlek och karaktär samt den sammanbindande parken är alla betydelsefulla för kompositionen och gestaltade med hög ambition i utförande och material och utgör en helgjuten enhet. Den lägre paviljongbyggnaden medger goda ljusförhållanden för parken och kompenserar och kontrasterar mot de större och tyngre volymerna i komplexet. Konstnärlig utsmyckning finns integrerad i både byggnaderna och parken och är i huvudsak bevarad i ursprungligt skick. Det där är ju en mer allmän beskrivning. Men om man sen går in på det som är de kulturhistoriska motiven för att värdera det här så högt, så är det: anläggningen är ett resultat av tidens idéer om stordrift och samordning, uppfört för försäkringsbolaget Trygg Hansa. Bolaget hade gjort flera sammanslagningar och hade behov av att samla 2000 anställda på samma plats. Enligt internationella idéer var sexhörningen den idealiska planformen för kontorslandskap, vilket genomfördes i muttrarna, medan man i Längan planerade för cellkontor. I tidens anda var också bolagets personal representerade i både program- och projekteringsarbetet. Kontorskomplexet är ett särdeles kvalitativt exempel på hur de stora bolagen manifesterade sin betydelse i egna byggnader av hög kvalitet, modernitet och omfattande konstnärlig utsmyckning. Anläggningen är typisk och unik och bevarar ursprunglig utformning samt äger stora stadsbildsmässiga värden. Kontorskomplexet ingår också i ett stråk av betydelsefulla och högkvalitativa administrationsbyggnader från en för staden expansiv period och har tillsammans med bebyggelsen i kvarteret Klamparen stora stadsbildsmässiga värden. Det som är kärnan i den här beskrivningen är egentligen att man behöver ha mer kunskap än den direkta upplevelsen som man kan få på platsen för att kunna göra värderingen. Och det är där jag tycker att vår expertfunktion verkligen kommer in. Men vad hände då med den här värderingen? Ja, det var nämligen så att när vi gjorde värderingen så var det i samband med att man föreslog förändringar för det här kvarteret. Och en av stadens starka politiker ifrågasatte då värderingen och vår stadsmuseets roll. Och då är det ju naturligtvis så att det är inte så det borde gå till, utan en politiker eller i den avvägning som politiken ska göra ska man ju självfallet vikta in flera olika aspekter. Men man ska ju inte ifrågasätta det kunskapsunderlag som olika experter har tagit fram. Det är ju snarare så att det samhällsintresset måste man i så fall bygga på. Alltså vara mer tydlig med vad är det som gör att samhällsintresset av att bygga ett nytt kontorshus här är så stort så att man kan ignorera eller inte bry sig om de kulturhistoriska värdena. Så det här är ett dåligt exempel. Nu ska vi lite snabbt titta på några andra exempel också. Ja, det får vara snabbt. Det här är också ett omdiskuterat. Det ena är ett omdiskuterat kvarter vid Nybrogatan som heter Riddaren. Och där föreslår man, det är ett hus som vi har tyckt varit grönt enligt PBL. Och man föreslår här delvis en rivning.
Och där vi har sagt att vi tycker att det är ett tydligt avsteg från varsamhetskraven i PBL. Man river alltså ett fullständigt normalt, välfungerande hus med hänvisning till att man inte tycker att man har ekonomi att göra någonting åt grundförhållandena. Exemplet vid sidan om, som heter Plankan, det är ett stort kvarter på Södermalm i Stockholm som vi också har sagt var att det är grönt. Och där vi har sagt att kvarteret Plankans storskaliga bebyggelse med den kringbyggda gården är ovanlig i innerstan. Det öppna planterade gårdsrummet med dess grönska står i välgörande kontrast till den strama 1960-talsbebyggelsen. Dessa komponenter skapar en välgestaltad helhet. Bostadsbebyggelsen är som ett tidstypiskt och välbevarat exempel på 1960-talets allmännyttiga bostadsbyggande av stort arkitekturhistoriskt värde. Planläggningen med en gemensam park, förskola, samlings- och föreningslokaler integrerade med bostäder för olika behov speglar 1960-talets politiska ambitioner att genom stadsplanering stimulera till ett aktivt socialt liv. Detta ger fastigheten även ett stort samhälls- och socialhistoriskt värde. Och vad som har hänt i det här fallet, det är att man har föreslagit en stor rund byggnad som ni ser där på bilden i det här gårdsrummet som då förändrar det radikalt. Här har de boende och kringboende överklagat detta till mark- och miljödomstolen och fick rätt där med hänvisning till de kulturhistoriska värdena. Sen gick staden vidare och överklagade det till mark- och miljööverdomstolen som då ansåg att staden gjort en rimlig bedömning när man inte tog hänsyn till kulturmiljön då det inte är ett byggnadsminne. I princip. Så det här var några exempel på bedömningar och vem som egentligen slutligen väger av. Ska vi se. Ska vi ta någon fråga eller vi kör på? Ska vi ta frågorna på slutet istället? Mm, vi ångrar oss att ta frågorna på slutet för att vi känner att vi vill gärna komma igenom hela vår presentation. Så att det blir så. Så kör på. Ja, jag kör på då. Ja, vad händer då med de här olika gestaltningarna och uttrycken från 1900-talet över tid? Hur förvaltas de? Jag ska visa er två exempel som kommer från kommuner i norra delen av landet. En från Umeå, ett exempel från Umeå och ett från Sollefteå och olika exempel på hur de har förvaltats. Och det första det är värmekraftverket i Umeå. Om man ska bara ge en kort bakgrund till värmekraftverket så hade ju staten gjort stora satsningar på utbyggnad av vattenkraft under 1900-talets första halva. Och det var ju en period när människor flyttade in till städerna. Det fanns ett ökat behov av elektricitet i städerna. Samtidigt som man kan ju bara tänka på den första kursen i elektrisk matlagning gavs 1938. Det var liksom elen kom, vi hade ett nya behov för den. Samtidigt så växte avfallsberget och luften blev sämre och sämre i städerna också. Så hur skulle man lösa det här problemet? Ja, ett sätt att göra det var ju att bränna sopor till exempel. Och det var ju en helt ny teknik. Första fjärrvärmeverket kom i Karlstad 1948. Och sen följde de 10 stycken sådär under 50-talet, 60-talet. Och det här värmekraftverket i Umeå då, det byggdes 1965. Umeå Energi bildades och man byggde. Och man gjorde stora konstnärliga satsningar på det här värmekraftverket då. Ni ser en bild från tiden det begav sig. En stor betongvinge som löper liksom över fasaden som gjordes av Einar Höste. Och på den bilden finns inte en stor emaljvägg som Lars Englund byggde på andra sidan eller gestaltade på andra sidan av skorstenen. Stora satsningar som kommunen bekostade, 80 000 kronor
då. Ungefär 680 000 i dagens penningvärde. Inte några stora belopp så sett för en konstnärlig gestaltning, kan man tycka. Men man, det var ju som sagt en stor satsning, och man var ju liksom osäker på om det skulle bära sig och bränna sopor. Jag ska också tänka att det här var precis i stadens utkant. Varför gjorde man en sån här stor konstnärlig satsning i stadens utkant när man var osäker? Obekräftade uppgifter säger att man hade tänkt, om det smög sig med sopförbränningen, att man skulle göra om det här till ett konserthus. Vet ej, har inte fått det bekräftat. I alla händelser kom oljekrisen, och frågetecknet blev ett utropstecken, så att sopförbränningen var så att säga ett faktum som källa till el. Men tiden har gått så att säga sedan slutet på 60-talet när verket invigdes. Nu är staden närmare. E4:an smyger precis in till. Den här anläggningen är omodern. Man bränner flis där då och då. Det är ett reservaggregat. Den stora sopförbränningsstationen ligger några mil utanför stan nu. Hur ska man då ta hand om konstverket på en byggnad som är otidsenlig? Det här är ju ett problem som gäller för mycket industriellt kulturarv också. Ni ser hur det ser ut idag på den högra bilden. Björkarna växer höga, och det har, där kan ni ana för övrigt också den här emaljen, emaljkonstverket till vänster om skorstenen som jag pratade om också. Hur ska man ta hand om det? Och vems ansvar är det? Är det Umeå kommun som ska lösa det här problemet, eller kan man tänka sig att det är ur ett nationellt perspektiv intressant? Om man tänker konstruktionsmässigt, att gjuta betong på det här sättet är någonting som har uppmärksammats internationellt. Men är det bevarandevärt överhuvudtaget? Och som sagt, vem ska då göra det? Kan jag trycka på det? Nästa exempel kommer från Sollefteå, Gudlav Bilderskolan. För det är inte bara vem som ska göra det, utan också hur ska förvaltningen gå till. Det här är ett konstverk som heter Hyllning till Ivar och Johansson, eller som ett träd i skog. Det är Atte Johansson som har gjort det, och det är nästan precis samtida med konstverken i Umeå på värmekraftverket. Det står på en skolgård intill gymnastiksalen, har varit väl förvaltat, omhändertaget, en del av kommunens inventering och allmänna underhåll. Man värnar konstnärskapet, konstverket. När det har behövts underhåll så har man då som sagt gjort det. Man har tillgång till museer, konservatorer och så i närområdet. Men hur har då den förvaltningen gått till? Tittar man nära på pennorna så ser man att färgen flagar, och det som kanske är mest intressant här, det är att man ser att under färgen som flagar så är det en helt annan färgton. Och det vi vet med Atte Johansson, och som hon har beskrivit, det är att färgerna var väldigt viktiga för henne. Den blå pennan som är den högsta, som ni ser lite grann i bakgrunden där, den blå färgen symboliserade för henne människa, känsla, liv, medan rött och gult och orange, det var teknologins färger. Kan vi för övrigt tänka på konferensfärger nu här som orange ur Attis ögon. Här har man inte arbetat med NCS-koder och så när man har gjort restaureringen, får man väl säga, av pennorna. Man har inte haft de antikvariska glasögonen, utan man har låtit en lokal målarfirma utföra ommålningen. Frågan är, spelar det någon roll? Hade Atte Johansson tyckt någonting om det? Hon kanske bara tyckte det var sympatiskt med en ny färgskala. Det vet vi inte. Men det väcker ju frågan, när vi förvaltar, hur den går till. Hur ser vi på konstverken? Ser vi på dem som en del av byggnaden, miljön, som en parkbänk som målas om, eller har vi de antikvariska glasögonen och arbetar på ett annat sätt? Vi får fortsätta, tror jag. Vi hade det kan du nämna också. Ja, det kan jag nämna också. Vad vi ser här då, det är ytterligare en kommunal miljö.
en del av den nya stadsdelen Högsbo i Göteborg och Axel Dahlströms torg som invigdes 1955 med den stora marmorintarsian. Ni ser en bild här till vänster då från invigningen. Och den där marmorintarsian, det är ett 60-tal marmorsorter. Ni ser ju inte i det svarta det där hur det ser ut däremot lite bättre. En nutida bild till höger. Den är 9,5 meter hög och 8,5 meter bred. Och det är en fantastisk teknisk konstnärlig prestation av stenhuggarna att göra det här verket. Den är väl omhändertagen i Göteborg. Den är rätt så nykonserverad bara för några år sedan. Men det som kanske då är intressant när man tittar på bilden, det är att om ni jämför bilden från 55 med en bild som är tagen för några år sedan, så kan ni se att konstverket är avklippt i nedre hörnet, där nedre högra hörnet, av en tillgänglighetsanpassning. Och ni kan också se att markbeläggningen framför konstverket ser annorlunda ut. Och det har kommit en bänk mitt i vägen, också där i nedre delen. Tittar man nära konstverket som man inte kan se, så kan man också se att mellan konstverket och den här avskärningen ligger där cigarettfimpar och sånt där. Man använder det som ett askfat och så. Och här kan man ju fundera på den bilden som vi visade tidigare med lagstiftningen. Hur har det här gått till? När man har gjort en tillståndsprövning för att göra ombyggnationen av torget, så borde ju rimligen stadsbyggnadskontoret ha varit inkopplat. Så det är ju en plan- och bygglagehantering här. En lagstiftning som ju faktiskt nämner konstnärliga värden. Och ändå har man stympat konstverket på ett sätt som ju faktiskt man skulle kunna hävda kränker konstnärskapet upphovsrättsligt. Ja, det är väl ett exempel på sånt som liksom kan hända om man inte tänker sig för. Alltså den här tillgänglighetsanpassningen, det är ju sånt som görs. Och man kanske gör det mer som slags, ja, inom ramen för förvaltningen och inte tänker på att det är en förändring överhuvudtaget. Men nästa exempel då är från Sankt Görans sjukhus i Stockholm. Det är ambulansintaget. Det handlar också om en anpassning i det här fallet. Då. För här har man alltså ett behov att istället för att ta emot 70 000 intag per år, så behöver man 100 000 intag. Och det gör att man behöver förändra den här entrén då, till ambulansintaget. Och då måste man på olika sätt då förändra hela miljön runt omkring. Och där är alltså idag ett 30 meter långt konstverk av Lillemor Pettersson då, som är, som ni ser, delar av här, så att säga. Och det har man bestämt sig för att det måste man ta bort när man ska omgestalta den här miljön. Då. Det ni ser där på den nedre högra delen, det är en tänkt utformning då i eloxiderad aluminium som ska komma till istället. Här har man ändå under resans gång då fått någon slags medvetenhet om att det här, visst, man kan riva det här, för det är ett konstverk är ju inte skyddat på det sättet, så att säga. Man får inte ändra det, men man kan ju riva det, så att säga, om det inte har något byggnadsskydd, så att säga. Men under resans gång här då så har man ändå blivit medveten om det här och har i samarbete med konstnären Lillemor Pettersson då kommit överens om att ta tillvara delar av det här konstverket. Och sen har man inte bestämt sig för hur, men i alla fall att man ska använda det i något annat sammanhang då längre fram. Men som så att säga, från början fanns inte den medvetenheten, men sen har det liksom uppstått under resans gång då, kan man säga. Om du vill kommentera det också. Nej, utan vi kan kanske hoppa vidare ganska snabbt till ett annat för oss i Stockholm väldigt aktuellt fall. Kolingsborg, som ju är en byggnad inom Slussen, och där de senaste veckorna har varit en väldigt medialt uppmärksamma diskussion om bevarande eller icke-bevarande av de målningar som finns i byggnaden. Och för historien till det här är att Stadsmuseet har ett uppdrag att ta hand om olika delar av Slussen under tiden som ombyggnaden av Slussen, anläggningen, pågår.
Men i det här fallet så har Stadsmuseet utifrån endast, inte något nedvärderande, kulturhistoriska skäl angett att målningarna i Kolingsborg har sitt väldigt stora kulturhistoriska intresse på den plats där de sitter, och vi har dessutom inte haft möjligheter att ta dem om hand i våra samlingar. Vi tar inte in någonting till våra samlingar som vi inte tror kan tillföra museet någonting i form av att det ska gå att ställa ut igen. Och för att ni ska förstå det här så måste man då säga att det här handlar om 100 kvadratmeter betong i ett ovalt rum. Och förutsättningarna för att man någon gång skulle kunna sätta upp det igen har vi bedömt som väldigt små. Och har därför inte tyckt att man skulle ta dem tillvara. Vi har gjort en fotodokumentation. Och det har vi haft en diskussion om det är tillräckligt eller inte. Men hur som helst så har nu antagligen idag på morgonen eller möjligtvis redan igår eftermiddag de här väggarna rivits. Och det är ju, vi har alltså inte gjort en konstnärlig bedömning eller inte heller tagit in hjälp att göra det. Men man kan ju fundera på det här tidigare exemplet med ambulansinfarten, där en del av konstverket sparas för framtiden och ska eventuellt då inlämmas i en annan miljö. Vad gör det med konstverket? I det här fallet är konstnären vidtalad och är med på noterna, men om man nu skulle ha tagit tillvara en del av Kolingsborgs målningar för att inlämma det i någon annan, i ett annat sammanhang. Vad innebär det rent konstnärligt? Kulturhistoriskt så motsvarar ju det vi oftast säger, att man inte ska flytta byggnader eller så. Det är egentligen en öppen frågeställning. Kan man säga att ett parallellt exempel i vissa avseenden är ju det här som nu händer med regeringskvartalet i Oslo. Här är det ju en annan orsak, då, delvis i alla fall, till den här omvandlingen som det står inför. För här skedde ju ett attentat då, 22 juli 2011. En bilbomb som exploderade framför den byggnad som kallas för högblocket här då, och förstörde ganska mycket. Men mycket av den konst som finns i och på och kring byggnaderna är ändå relativt intakt då. Här fanns ett bevarande program redan 2010, så började man jobba med ett bevarande program då och skulle lägga fram det 2011. Men sen hände det här attentatet, så man lade liksom aldrig fram det här programmet då, men det har funnits där. Så att det visar att man hade ändå planer på att omdana den här miljön redan innan. Men sen har ju förutsättningarna förändrats i och med det här attentatet då. Och här har man gjort en värdering, en antikvarisk värdering då, som har bestämt att de här byggnaderna då, både det här högblocket och sen det här Y-blocket som ni ser där till uppe till vänster, alltså det är en Y-formad plan på det huset. Och där har man i den här antikvariska bedömningen bedömt att de här byggnaderna har ett väldigt högt kulturhistoriskt värde då, och bör bevaras. Och dessutom att de samspelar med varandra på ett sätt som att de är delar av samma miljö då. Även om de har tillkommit över längre tid. Så man har även bedömt, alltså inte bara byggnaderna för sig, utan miljön i sin helhet. Så behöver vi inte gå in mer på hur värderingen ser ut då, eftersom vi har lite ont om tid. Men det man i alla fall har kommit fram till är att man ska bevara det här högblocket, som det kallas, det höga huset med 16 våningar. Där varje våningsplan har konst integrerad. Och det är det som ni ser, en bild där uppe till höger utifrån då. Och den här konsten är gjord av, alltså huvudsakligen i den här tekniken som utvecklades av Carl Nesjar. Alltså att blästra i betong som i underskikten då har sten som kommer fram på ett lite intressant sätt.
En ny teknik som kom, som ni också kan se i Östermalms tunnelbanestation. Där har Carl Nersa hjälpt Siri Derkert att göra de här ristningarna då. I det här fallet så är det ett samarbete, båda de här bilderna ni ser, så ett samarbete med Picasso som han inledde i slutet på 50-talet och som varade hela Picassos liv ut. Så att de har 25-30 olika verk runt om i världen som de har jobbat med på det här sättet då. Det man har kommit fram till i alla fall, man ska spara det här högblocket, den byggnaden och den allra äldsta regeringsbyggnaden som är från 1906. Däremot ska man riva det här Y-blocket och en del andra byggnader som också har klassats som högst värde. Men här har man bestämt sig också då, i likhet med akutintaget Sankt Görans sjukhus, att man ska spara konsten även från det här Y-blocket. Då. Och inte här har man heller bestämt sig för hur man ska, men i alla fall att man ska använda den i ett annat sammanhang då, så småningom. Så det är lite, man kan också säga att här finns, har det också tydliggjorts i och med det som hände här, så det lite ställts på sin spets. Det här med alltså, vem står för vad och vad har vi för olika roller och ingångar i det här och vilka värden är vilka värden och så vidare. Det är en journalist som har uttalat sig lite grann om det här. Jag ska se om jag bara får upp citatet, för jag har glömt det så att säga. Jo, så här har han skrivit om det här, att det är väldigt många åsikter och tyckanden och många olika värderingar och sånt som ligger till grund för det här som man nu har kommit fram till. Vi får till slut en debatt som handlar om tycke och smak, om stadsutveckling, estetik, bevarande värda byggnader, arealbehov, arkitektfackliga perspektiv och vad som lämpligast tar tillvara minnet av 22 juli-terrorn. Det blir en salig blandning av förnuft och känslor. Och det där illustrerar väl lite grann också det som vi har berört vid alla de här exemplen. Att det är inte så självklart det här med alltså vad exempelvis antikvarien har för roll. Alltså dels att vi själva kanske inte är så tydliga eller tänker så tydligt på vad vi står för och vad vi inte står för. Men framförallt då för en bredare allmänhet, men också politiker och andra. Det är inte så lätt alltid att liksom sluta sig till vad vi har för ingångar, vad vi har för olika roller. Alltså ibland är det lite otydligt. Nästa bild. Det här är några sammanfattande slutsatser då utifrån hur vi har pratat här den här senaste stunden. Och vad är då den röda tråden? Jag tänkte göra några nedslag i de här punkterna. Och en tydlig struktur för argumenten och där man skiljer på värdering och prioritering och förvaltning och där man också håller isär de olika sakområdena som ligger till grund för värderingen, det har stor betydelse. Sakligheten är en grundbult och vi måste vara försiktiga när det gäller att använda känsloargument och luta oss mot det som är mysigt eller det som är det fina, eftersom den typen av argumentation inte är vederhäftig och här finns det också en demokratiaspekt. Men eftersom den också kan vändas emot oss. Så där är ju det här citatet som dök upp i Trygg Hansa-huset ett klockrent exempel på det. Och har du tydliga argument själv så kan du lättare ifrågasätta andras argument. Och sen för att koppla till de här två sista bilderna och det som handlar om professionen och opinionen, så tycker jag att de två visar väldigt väl hur att det ibland kan handla om att hantera och förhålla sig till en opinion. Och här har ju professionen en viktig roll när det gäller att ta fram sakliga underlag och argument som motvikt till starka, ibland starka känsloargument som kanske bottnar i någonting helt annat än det som frågan egentligen gäller. Jag slutar där och jag öppnar upp för frågor. Och då är det så här att det finns ingen mikrofon här i rummet. Så den av er som vill fråga eller bara ha någon synpunkt på det vi har pratat om här får prata väldigt högt och sen får jag upprepa den frågan här i mikrofonen. Så varsågoda. Jag kan säga något under tiden då, medan frågorna samlar ihop sig. Jag tänker, du gav mig lite grann en passning där, Lotta, när du sa att vi hade diskuterat det här med dokumentation. Och alla de beslut man fattar och beslutsprocesser, de grundar sig ju i olika värderingar och den kunskap man har. Det är ju därför det är viktigt att ha så mycket kunskap som möjligt naturligtvis. Och dokumentation kan man göra på olika sätt, så det var det du lite nickade åt mig med eller kring. Men dokumentation handlar också om
konstnärens penseldrag, skiktföljder, pigmentkorn, arbetssätt, metoder. Så att de sakerna får man inte med en fotodokumentation. Men det är också återigen frågan, vad är det vi vill? Det är ju på något sätt det som ligger i beslutsprocessen. Det är det där, vad vet vi, vad vill vi, vad kan vi? Och sen efter det då, vad bör vi? När vi har samlat ihop de tre första frågorna. Och vem är vi? Där, Otto. Utveckla det som handlar om profession och opinion. Det är väl absolut så, tänker jag, att opinionen ska tala för sig själv och ha väl underbyggda argument. Men vi måste uttrycka de professionella argumenten på ett tydligt sätt så att de som är beslutsfattare som slutligen väger av, och i de allra flesta fall så handlar ju det om politiker, att de får en sån, ett så bra beslutsunderlag som möjligt som inte i alla fall utifrån vår profession är känslobaserat. Och sen måste man ju då, är det politikernas uppgift att förhålla sig till den starka press som de ibland utsätts för och som kan absolut vara riktig att ta hänsyn till. Det beror ju på förutsättningarna. Ska man kunna göra en vettig avvägning mellan olika intressen, då måste de här intressena vara tydliga var för sig. Alltså man måste förstå vad som är de antikvariska argumenten, vad som är de ekonomiska argumenten och vad som är andra argument. Till exempel sånt som handlar om vad människor vill helt enkelt, alltså opinion då. Och den kan ju också i sin tur se olika ut beroende på vad var och en eller olika grupper har för olika intressen. Och intressen i en specifik miljö till exempel. Men jag tycker ändå att det är både lite intressant och illustrativt, för att återigen gå till det här exemplet med Trygg-Hansa. Alltså, där visar ju stadsbyggnadsborgarrådets uttalande att hon har ju dels missförstått, kan man ju säga, den antikvariska rollen då. Alltså vad vi egentligen har för roll i en sån här process. Och dessutom så tycker jag att det illustrerar de ofta orimliga förväntningar som ställs på det som vi ska leverera som yrkespersoner. Jag vet inte om det är svar på din fråga, Otto, men du får en följdfråga. Ja. Ja, men absolut, självklart. Och man måste ju också förstå skillnaden mellan en värdering som ju är, alltså oavsett ur vilket perspektiv, om det är en antikvarisk värdering eller om det är en värdering av vissa boendes relation till sin närmiljö till exempel och intressen i den. Men de värderingarna är ju underlag för ett beslut. Alltså beslutet tas ju med utgångspunkt i alla de underlag som lämnas in. Ofta missförstås ju en värdering som att det också är någon slags förslag till ett beslut. Och det är det ju inte riktigt. Utan beslutet ska ju göra den här avvägningen mellan olika intressen. Så det är klart att man kan inte säga att ett intresse är viktigare än ett annat. Det är inte antikvariens sak att säga. Vi har ju svårt att bedöma andra värderingar kanske som inte vi kan stå bakom. Så att säga. Men kan jag få
får lägga till där, för att jag tänker också att det beror på vilken roll man som antikvarie agerar. När vi tittade på de här olika ringarna inledningsvis så var kulturmiljölagens ring bara en antikvarisk bedömning. Och så enkelt tänker jag att det inte är. Om man jobbar på länsstyrelsen och är beslutsfattande om en förändring är möjlig att genomföra, då är man som antikvarie en helt annan situation än om man jobbar som antikvarisk expert på en kommun. För att då måste man ändå förhålla sig till andra argument eftersom man är beslutande och man måste i viss mån väga av mot ekonomi, tekniska möjligheter och så. Däremot om man lämnar ett underlag till en PBL-prövning som antikvarie, då är det ju inte antikvarien som gör avvägningen och det slutliga beslutet. Då ska det vara en så ren antikvarisk bedömning som går för att de som tar beslutet ska kunna förhålla sig till det. Så att man måste också verkligen fundera över i vilken roll man gör olika saker. Och det står ju här också att förstå sin egen och andras roll. Ta fram sista bilden. Är det de meningen att vi som antikvarier ska göra den här bedömningen? Jag låser fråga också. Som tycks falla bort? Vem ska göra den här bedömningen att slussen är viktig för många människor trots att den är tekniskt slut eller att den kanske tar så höga kulturhistoriska värden som vi kanske vill. Vem ska vi ansvara kanske? Ska vi liksom ta den rollen? Nej. Jag vet inte om ni hörde frågan var om antikvarierna skulle ta rollen att väga in eller kanske initiera att andra intressen kommer till tals i en förändringsprocess som till exempel i slussen. Det kan man naturligtvis informellt diskutera hur det görs och så, men det är ju stadsbyggnadskontoret som ska se till att alla de här i lagstiftningen uppräknade underlagen, alltså att man har tillräckliga underlag för sitt beslutsfattande oavsett om det handlar om naturmiljö eller upplevelsevärden eller så. Så det är ju inte antikvarierna som ska göra det, enligt min väldigt bestämda uppfattning. Är det en fråga till? Ja, jag hade en liten fråga. Det gäller också till dig Lotta. Det gäller din roll då att vara den här, svara på den här kompetensen inom förvaltningen i staden. Trygghansahuset är väldigt talande för när politiken går fel. Va? Ja. Lars Amreus frågar om det finns någon trend i politikernas uppfattning eller hur de ser på oss. Jag tycker egentligen att det här var ju Trygg-Hansa är ett olycksfall i arbetet. Riktigt så där brukar det inte gå till att en politiker dömer ut en fackmyndighet eller en fackorganisation på det sättet. Däremot så finns det ju väldigt många frågor, för i det här fallet så var det så att jag blev kontaktad, vi hade gjort den här värderingen, jag blev kontaktad utav TV som ville att jag skulle beskriva vad vi tyckte var fint eller fint, värdefullt i det här sammanhanget. Och det fanns ingen som sa att det här skulle ställas mot en politiker.
Och jag vet inte vilken instruktion då Kristina Alvendal hade fått. Men det är ju, om man jobbar kommunalt så är det ju väldigt känsligt att ställa politik mot tjänstemän. Och det är ju någonting som man gör väldigt gärna från medias sida. Så att, för som sagt, vi måste verkligen akta oss för att säga saker som inte bara handlar om att vi har tagit fram ett kunskapsunderlag. Vi ska egentligen inte säga någonting om hur man sen ska gå vidare med det, tänker jag. Men alltså jag, i det stora hela så tycker jag att vi har ofta, eller nästan alltid, har respekten för våra synpunkter ökat. Sen jag började jobba på 80-talets början så är det ju något helt annat. Tjänstemän emellan, definitivt. Att alla på stadsbyggnadskontoret förstår ju att man ska ha in alla möjliga slags underlag. Och vi är inte några konstiga typer som håller på med just antikvariska frågor. Mm. Är det någon mer fråga, eller är det så att det är dags att börja avrunda kanske? Det ser ut som det, för då får vi alla tacka för er uppmärksamhet. Thank you.